Kon sparkad idag av Malmö, din reaktion på det? Ja, det är ju ingen överraskning eftersom Expressen var ute med nyheten, men faktum är att vi pratade om det redan när Malmö tog guld i Simons sändningar, om att väldigt tveksamt om man skulle få fortsätta, eftersom under året har det framkommit att det har funnits missnöje både bland spelarna men även kring ledarna i Malmö FF. Allan Kon har inte riktigt vuxit in i kostymen helt enkelt, varit lite för orolig, stirrig, bland annat kallade spelarna till ett eget möte efter man blev utklassad av Östersund för att liksom lugna ner spelartruppen. Det var Kari Arnason och Marcus Rosenberg som tog tag i det. Då var Allan Kon redan där sidsteppad. Det är ändå lite överraskande för många, en tränare som tagit guld får lämna, men inte överraskande för dig? Nej, inte på det sättet som det har varit. Och vi var ju rätt många som ifrågasatte utnämningen av Allan Kon, att det kändes som en nödlösning på något sätt. Man tog en väldigt oerfaren tränare. Han hade ju väldigt lite erfarenhet som huvudtränare, och man, det hette ju att man skulle vara klar redan i december. Det drog in i januari, så då fattade man ju att det var en nödlösning för Malmö FF. Och han levde väl inte riktigt upp till det. Det är ju tufft att träna Malmö FF och kanske efterträda Roger Hareide, som är en starkare kraft i omklädningsrummet än vad Allan Kon klarade av att vara. Jag tror han blev lite för mycket kompis också med spelarna. Ja, man söker ett annat ledarskap, har man sagt. Vad tror du om framtiden nästa år för Malmö? Ja, det blir väldigt intressant att se. Det var ju uppenbart att man letade efter andra alternativ hela förra vintern. Men parallellt det här var ju att Daniel Andersson, sportchefen, hade ju inte kommit in på den sista tränarutbildningen. Det har han gjort nu. Det är fullt möjligt att han tar klivet upp och blir någon slags manager. Och han rekryterade i somras Jens Fjällström från vår kanal och har ju gått in i tränarstaben tillsammans med Olof Persson. Det är fullt möjligt att det är de tre som leder Malmö FF framåt. Får inte glömma att Daniel Andersson har varit liksom tongivande egentligen under hela tiden sedan han kom tillbaka. Han hjälpte ju Rickard Norling som assisterande, tog klivet upp som sportchef, gjorde fantastiskt bra och är väldigt tydlig. Han har varit väldigt nära Allan Kon också, så att det är nog ett välgrundat beslut att man fimpar Allan Kon. Och det skulle inte förvåna mig om att det är Daniel Andersson som tar jobbet.